Hej då var det Per här från Aktionskollen. Det här är ju kanalen där jag tittar på intressanta maskiner på olika auktionssajter Och sen visar jag det för er Och sen gissar jag också ett slutpris Vad kommer de olika maskinerna att kosta på när aktion, Kosta när aktionen är över Jag har ju också med veckans vrak Det är ju någonting att sätta tänderna i något som kan bli lite billigt och den här veckan är det dubbelvrak, alltså två objekt som är något lite, ja, billigare så man kan göra ett kap. Och den här veckans aktioner som redan är avslutade, som vi ska gå igenom alldeles strax. Där är det så att jag gissade faktiskt riktigt, riktigt bra på någon aktion och riktigt, riktigt katastrofalt dåligt på en annan. Och det kommer ni snart bli varse här. Så jag tycker att vi sätter igång med en gång och går igenom slutpriserna på förra veckans objekt Och det första det var ju faktiskt den här Kommer ni ihåg den här? kattepillen 277B från 05 Det var ju en liten häftig PS. I bra skick faktiskt med skopa och gafflar och lite sådär eh, Inte så gammal och ja, lite osäkra timmar var det förvisso på den här drog jag till med 180 000 Och nu ska vi se hur den gissningen slog in Kolla här Här på Klaravik såldes den här för 205 000 Ja, det var 25 000 mer än vad jag trodde Men ja, hyfsad gissning får väl ändå säga Och ja, vi ser här att det här var inget förhandlat pris utan den gick för det den avslutad, reservationspriset uppnått. Jag tror det där är en nöjd köpare. Vi kikar på nästa objekt. Det var ju den här industritraktorn. En Volvo BM 350 Boxer är det ju då. Och den var ju lite speciell med infästningen med den här dumpervagnen. Det var ju liksom inte precis som det brukar se ut utan de där två hänger ihop. Och vi ska se om vi kan se den här infästningen här. Där ser vi. Den ser ju inte ut precis som en traktor brukar göra i bakänden Men den här rackan då? Vad gissade jag för pris där? Jo, jag gissade på 55 000 Och hur gick det här då? Jo, så här 25 000 Och den är såld Det där, det tycker jag var ett riktigt, riktigt bra pris Så där ska nog köparen vara nöjd Jag trodde ju som sagt 55 Mm, Bra köp vi tittar på nästa. Då var det ju den här Messi Ferguson 375. Fin fyrhjulsdriven traktor från 89 med endast lite drygt 5000 timmar. Den var förvisso uppfräschad ganska rejält både inuti och på utsidan och däcken var väl lite si och så men frontlastar och allt gör ju att den blir väldigt eftertraktad. Jag tänkte den där kanske kostar 165 000. Och hur gick det? Kolla kolla! 162 000 3 000 kronors marginal Riktigt bra gissning tycker jag Den är jag supernöjd med Jag hoppas att köparen är lika nöjd och även säljaren på den där Men det tror jag faktiskt Fin traktor Hoppa till nästa ah, Det var ju den här Det var ju en riktig cooling tyckte jag Och här blev jag ju faktiskt lite rättad också i kommentarsfältet. Jag sa ju att det här var en IH och det sa jag ju för att det stod så i annonstexten. Men det är ju ingen IH, det här är bara en case. IH köptes upp eller liksom de slogs ihop om det var 1985 eller något sånt där. Så det här är ju bara en case 1370 Agroking King och den här var från 77 och hade bara gått ja, snart 6000 timmar. Det är inte mycket för en så gammal traktor. Och den var ju på nästan 200 hästkrafter. Ja, riktigt, riktigt häftigt. Jag tänker den där, den kommer säkert bli dyr. Mm, vi ska se hur det gick. Nej, inte alls så dyr som jag trodde. Den här gick bara för 102. Så här var det ju 48 000, marginal och 48 000 kronors marginal på min gissning. Men jag lovar er, det var inte min sämsta gissning. Det blir värre. Innan vi lämnar den här så ser vi också här står det ju annullerad. Och det är ju lite tråkigt va. Den här aktionen är ju då avslutad och eh, reservationspris uppnått och allting. Men annullerad betyder ju att aktionen har blivit avbruten. På säljarens eller på köparens liksom inrådande. Det vet vi inte riktigt. Men någonting kanske har gått fel och då gör vi så att annullera annullerar de aktionen, va. Så då blir det ingen affär. Så vi vet ju faktiskt inte om det där var ett, ett riktigt pris eh, och när den blev annullerad. Men ni som är intresserade av den här traktorn ska inte gråta. Det, det är nämligen så här att det säljs en nästan likadan på retrade här ganska snart. Den där går ut om 6-7 dagar här den 24 så är man lite sugen på en 1370 Agri King så kan man ju hoppa in på Retrade och titta på den där För det är ju lika likadan traktor Så det var väl ganska bra ändå ja, Men vi hoppar till nästa objekt Som vi hade med förra veckan Det var ju den här riktigt fina skördan En Timberjack 1070D Och den här var från 04 Så en ja, 20 år gammal skördare med snart 20 000 timmar på mätaren och en 11 meters kran Ser ut i väldigt väldigt fint skick faktiskt För att Ja, här har vi aggregatet med Och däcken var väl ganska hyfsade Kedjor där bak också Ja men fin maskin och vad gissade jag för pris här då? Jo men jag tänkte att den här kostar nog 250 000 Och så här gick det Kolla Här hade jag riktigt riktigt fel Den här kostar ju 450 000 och den är såld och reservationspriset är uppnått. Men på Juneporten där den här är sålde har de ju lite så att man får... När auktionen har gått ut och reservationspriset inte är uppnått. Då kan man göra en förhandling. Så när auktionen var slut så låg den här på 382 000. Sen skedde någon typ utav förhandling och man kom överens säljare och köpare och gjorde affär på 450 000. Och jag menar... Mm. Här gissade jag 200 000 fel Ja, det är jag inte nöjd med Jag vet inte vad jag tänkte på Jag tror jag jämförde med någon äldre maskin Det här var ju en 04 då. Så att eh, det var nog där jag gick fel Så blir det ibland Nu får vi hoppa vidare Det är historia Och historia är ju faktiskt nästan den här maskinen också För den är ganska gammal Men det är en riktigt, riktigt frän Volvo BM Parka 854 från 1970. Och den här gillade jag jättemycket. Jag tycker den var så cool. Eh, Bakhjulsstyrd och den hade ju en uppfräschad motor. Den hade ju en TD70E från 1983. Och den gick ju så fint tyckte jag. Och man fick ju med både skopa och gafflar. Och jag tänkte liksom den här borde kosta lite. Jag tycker i alla fall att 75 000. Det ska en sån här kosta. Och hur gick det? Ja budgivningen nådde bara upp till 28 500 kronor och det är ändå ett förhandlat pris som det där f betyder. Men eh, det innebär ju att reservationspriset inte är uppnått och det förstår jag. Jag skulle inte sälja den där för det priset. Det är alldeles för lite pengar så den här parkan blev ju osåld då. Vi tittar på nästa. Och det här var ju förra veckans vrak En Hitachi UH 121LC En riktig dunderklump Från 1985 En jättegrävare Kommer inte ihåg riktigt vad den vägde nu men Ser ut att väga en 25-30 ton Men hade ju bara 5000 timmar på mätaren Inte alls mycket Men den hade ju en hel del små, småbrister Ni ser bandet här och Skopan var ju direkt direktinfäst så det är ju inte så där jättesmidigt om man vill byta skopa och så var ju tänderna här ganska slitna. Och lite andra små grejer. Men det var egentligen inga stora saker. Utan här skulle man få en jättefin grävare. Eh, så jag drog till med 100 000. Var min gissning. För det var inga större fel på den. Och hur gick det? Jo, halva mitt gissade pris. 50 000. Och den är såld. Här har man gjort en kanonaffär tror jag. En otroligt användbar grävare för 50 000 Ja, det är kul att det går att göra bra affärer på de här eh, nätaktionerna eh, Vilket jag tror man kan Så, det var ju det vi skulle gå igenom från eh, förra veckans filmer eh, Gillar ni den här kanalen och mina filmer så får ni gärna trycka på den där gilla-knappen och prenumerera på den här kanalen Toppen! Nu ska vi ge oss in i de nya objekten och eh, det första vi ska titta på det är faktiskt den här. En härlig skotare. Det här är alltså en Snorre RK66. En härlig liten gallringsskotare får vi väl kalla den. Eh, någonstans mitt emellan kanske de här lite större som går idag och miniskotarna som finns från Kranman och liknande Ja det här är en väldigt trevlig modell Jag har suttit ganska många timmar i en sån här så jag kan dem ganska väl Och tycker väldigt mycket om dem Fina däck här ser vi Och ser ut att vara i ett fint skick Uppdaterad belysning ser det ut som, lite ledlampor Och en ganska rejäl kran med utskjut här Fina däck bak också Det är ju kedjedrift i boggilådorna på de här mm. 76 tyckte det stod att den var ifrån. Stolen ser ju lite uppdaterad ut Bra där Det går ju utmärkt att köra de här baklänges också Det är ju dock inga tvåspaksystem i de här utan här är det ett helt piano för att köra här ser ni alla reglagen och gaspedal och koppling här då. Sen är det handbromsen man får bromsa med när man sitter bakåtvänd. Och här sitter nog också utrustning för vinsch, tror jag det där var. Här är handbromsen. Mm. Trevligt, vi ska se vad det står om den här. RK66 Norr är en väldigt populär skotarmodell för självverksamma skogsägare 76a Ska ha gått drygt 5000 timmar Motorn 46 hästkrafter Det är ju den hela den här skotan är byggd på en Volvo 430 Så sitter ju en Perkins 3-cylindrig Där på, ja, ingen stor motor men det duger i skogen uh, Ja... Räckvidd 4,7 meter. Den är inte så jättelång räckvidd. Och det är lite tipprisk också när man sträcker ut kranen och har någonting i. Eh, motortid. Om ja, man har bytt motor här någon gång kanske. 1970 timmar. Kranab 2510 är kranen. Och ja, vinsch Vrålstark kan jag säga, två hastigheter. En Dolly. Det är bra med. Och kedje finns till alla hjul. Bra, band finns också. Ja, fint. Vad står det med här? Lite hål på ljuddämparen. Inga kända reparationer. Okej, okay. 2021 så var det planing av topp och inslipning av ventiler. Ja, bra. Och lite senare här 24 lite uppsmörjning, justering Bränsleledning var bytt Renovering av bak, växelhuset bak, nya packboxar, packningar Byte, bultar, drivaxlar <hör> Renovering av handbroms Ja Ja men lite allt möjligt har man gjort här Ny belysning också, det såg vi Och sen har man bytt lite olja och sådär Så den verkar vara väl underhållen vi ska väl kika på filmen på den här lilla skogsmaskinen. Här kommer den. så väl fint ut? Fin dag, de filmade den där Ja, det här är som sagt en populär eh, modell av skotare Och eh, jag tror ju därför att den kommer kosta en hel del Och vi ser ju att den redan har dragit iväg prismässigt Den är redan uppe i 150 000 Och det kommer inte stanna där Det kommer jag är nästan säker på att den kommer hoppa upp 100 000 till. Till 250 Jag ska inte säga att jag är helt säker men den här verkar vara i bra skick. och Därför tror jag ju att den blir lite dyr. Så där någonstans runt 250 Och ja Eller är det lite mycket? Eller jag kanske ska... Det är ju mycket pengar för en så gammal maskin Men ska man köpa något likvärdigt bättre så är det ju också väldigt dyrt Något nyare Så jag tror jag gissar på 250 000 Får vi se det ska bli spännande att se när jag följer upp nästa vecka Är ni sugna att gå in och buda eller bara följa budgivningen? eller titta mer på bilderna så har jag ju länken till den här aktionen i beskrivningen. Då bara klickar ni på beskrivningen så finns länken där så hamnar ni här hos Klaravik med en gång. Då kan ni lägga bud eller titta. Så är det på alla mina eh, objekt som jag går igenom. För att det ska vara smidigt för er. Ja, intressant. Jag gör ju så här också att jag bjuder på extra material och det har jag ju på den här skotan också såklart. Eh, det är bara ett smakprov. Ni får gå in och se hela filmen själva. Länken finns också i beskrivningen. Och det är den här eh, kanalen som är välkänd. Har vi nästan 80 000 prenumeranter. Traktor Power. Som har varit och filmat en kille som äger och kör med en snorre. Så jag tänkte jag skulle bara ge ett litet smakprov här när de är ute och testkör den här. Varsågoda. Som vi ser här så var det ju inga tunga lass Det var ju inga bekymmer Men jag kan lova att man kan lyfta en rejäl stock och få med sig ett rejält lass med den där maskinen Som sagt, gå in på Tractor Power och se hela filmen På eh, hur det funkar att använda och renovera och köra med en sån här RK66 Snorre Fint, vi lämnar den där och hoppar till nästa Och vad har vi här? Titta! En hjullastare, inte vilken som. Det är en Volvo BM4400. Motsvarar ju en ungefär en L90. Och den här är grön. Det känns som att den har varit i militär tjänst då. Vi kikar på bilderna här. Och den här ser faktiskt riktigt, riktigt fin ut. Och jag har ju tjuvkikat och vet att den har gått extremt lite. Om mätaren är rätt, det vill säga. Den ska bara gått något på runt 3000, lite över 3000 timmar Och när man ser det så här så kan man ju faktiskt tro det Ser väldigt fräscht ut Här står det lite Se om det står här någonting något Uppdaterat Jag vet inte varför de har det där Pulversläckare Men man ser här om man jämför med en sån här gammal maskin Som har varit i Entreprenadtjänst så ser de inte ut så här Ser riktigt, riktigt fint ut. Jag har lite rost här på verktygslådan Men den är ju inte ny Den är inte ny Men det ser ju ganska torrt och fräscht ut när man ser det här. Det kan ju vara ganska geggigt här annars Det här är lite geggigt ser vi Huvudströmbrytare Lite rost börjar bli här runt rutan Men de här dörrarna var rätt kända för att vara rätt så rostiga Och här ser vi, här är det backkamera med Det har nog inte militären satt dit än och senare tillkommit Mm Ja det här ser fint ut, vi ska se om vi kan få något inifrån hytten med det är Väldigt många bilder här har vi motorn, den såg ju också fräsch ut. Jag är inte riktigt säker på vad det sitter för motor i de här om det är en fyrcylindrig. Men det är det kanske. Det var det ju L70 sen. Ja, nej, det är nog en 6 de här då. I och med att det är ju storleken större än L70. Här ser vi, det här ser fräscht ut. Fin i taket. Och här har vi backkamera och grejer Ja det ser jättebra ut Vi ska läsa vad det står om den här BM4400 Unik militärlastare, ja det får man väl hålla med om Årsmodellen är okänd Men ni ser här, mätarställning 3600 timmar Det är inte alls mycket Jag menar en sån här som har gått på entreprenad Om man ska köpa den idag har ju gått 30 000 timmar så den har ju gått otroligt lite Och eh, vi ska se vad det står här Motorvärmare och det är våg Jaha. tredje och fjärde funktion, backkamera Fram och bak Jaha eh, det, det, det är brandsläckare, huvudstrålbrytare och dragkrok var det ja. <clears throat> Inga redskap tyvärr Det är ju ett minus Det får man köpa till eller man redan har Maskinellt eh, fungerar den bra, lite fukt Ljuddämpare bytt bromsarna som kan vara lite joxigt på de här. Det är ju luftbroms på en sån här. Och det har varit service och tankmätaren funkar inte och ägs av militären. Ja, fantastiskt. Vi ska se på filmen. Här är den. Det där ser riktigt, riktigt bra ut. Jag tycker den låter och känns ja, typ som ny. Ja, Det är inte ofta om man springer på en julastare av den här modellen med så lite timmar. Det är knappt man gör igen. Och vad kommer den där att kosta? Och när jag började tänka på det så funderade jag ju liksom. Ja. Det var ju faktiskt en hjullastare som jag hade med i en av filmerna här för ett bra tag sedan Som kostade riktigt ordentligt. Jag tänkte jag ska visa den Så kan man ju ha lite det i bakgrunden här Det var ju den här, kommer ni ihåg den? Det var ju en Volvo BML70 med bara en ägare Och den hade ju då gått 13 473 timmar så den har gått 10 000 timmar mer än den vi tittar på Och vad kostade den? Den här var ju från 87. Jag kan tänka att den här vi tittar på nu är kanske från 80, 83, 84, 85 någon gång. Den här kostade ju 230 000 plus moms. 230 000 plus moms. Vad ska då den här kosta? Alltså den är ju som ny fast ändå gammal. En riktigt, riktigt intressant julastade. Och de här kostar ju Har de gått 30 000 timmar Och är i fint skick och har hyfsade däck Så kostar de ju Ja 120-130 000, kanske uppemot 150 Om de är i bra skick Och vad ska då den här kosta? Den kommer ju bli dyr då. Frågan är, kommer den kosta över 300 000? Det blir ju ändå mycket pengar för en gammal jullastare Vi hade ju någon sån här kinamaskin i den här storleken också för någon, några veckor sedan. Och den gick ju riktigt billigt med redskap. Jag tror den kostade, ja det inte alls mycket. Men de här volvo-maskinerna är populära och jag är... Åh oh, vad svårt att vara. Men jag tror ju att att den blir dyr Så jag får ju dra till med någonting Ska jag säga Ska jag säga 325 000 Svårgissat Men jag får dra till med det och så får vi se om det blir mitt i prick eller katastrof Ni vet, det kan ju bli både och när jag gissar Har ni någon egen gissning? Vad tror ni den här kommer kosta? Skriv gärna en, en kommentar med ett gissat pris Så får vi se om ni gissar bättre än vad jag gör Ni får inte gissa efter auktionen gått ut bara, för det är fusk Okej okay. Då lämnar vi den där. Jag gissar på 325 Och så får vi hoppa till nästa objekt Och det var den här Nu har vi en maffig traktor Det är ju något som jag gillar jag Brukar ju ha med någon maffig traktor i varje film nästan Och nu har vi en Ford 8210 Vi ska kika på bilderna här jag är inte sådär jättevan vid Ford traktorerna men jag tycker de är riktigt snygga Speciellt den här modellen har jag alltid gillat Och kolla vilka fina däck det är Riktigt fina däck ja, Snygg traktor Ser ju heller liksom inte ut som att den är uppmålad inför försäljningen Utan den ser ut att ha ett ärligt skick om man ska säga det Man får det man ser Stolen ser ju faktiskt Den måste ju vara bytt Den ser ju riktigt fräsch ut Den är nog bytt Här ser vi 6607 timmar Ja Ser ju inte rostig ut heller Ser ju faktiskt riktigt fin ut mm -hmm. Intressant. Ja, riktigt fin. Vi ska läsa om vad det står om den här fina Ford traktorn. Med fyrhjulsdrift såklart. Den är på 91 kW så den är det är en redig Och den har ju en sexcylindrig motor då. Manuell med tillsats. Det betyder kanske överväxel. Eh, Hydrauluttag, tre dubbelverkande. Det är väl ungefär om man ofta behöver. Uh, AC finns men ej i drift. Det brukar bli så på lite äldre. Uh, knappkoppling, det kan ju vara smidigt. Om kräna behöver bli slitna. Låter bra i motor, jämn och fint omgång uh, Lite ytrost och sådär, ja, men annars tidsskick Blinker funkar inte, smågrejer. Uh, nya däck, just det. 2020. Och det är bara 50 timmar så det är ingenting. Ny hydraulpump 2021. Och knappkopplingen kan glappa ibland. Och utöver nämnda fel fungerar den. Mm. Jag tycker den verkar väldigt trevlig. Vi ska se om vi har filmen här på Ford traktorn. Här har vi den. Då kör vi. Det ser dessutom ut att funka bra Jag vet inte vad ni hörde men jag tycker att det var ett väldigt vinande ljud när man körde med traktorn Men det kanske låter så med, i Fordarna när man drar på lite Att det eh, är ett... Eh, på någon eh, slutväxel eller någonting så att det blir ett eh, vinande ljud Så det behöver ju inte vara någonting som är onormalt Jag tycker den här traktorn är riktigt, riktigt trevlig Få timmar 1986 Ja, var slutade det här någonstans? Var slutade det här någonstans? Den borde ju ändå kosta lite grann De börjar ju bli gamla de här Sen är det ju ingen frontlastare Det är många som vill ha Men få timmar där så att den borde ju ändå vad ska jag gissa på? Jag vågar inte dra till så högt men jag kanske skulle säga 125 000 Det tycker jag att den borde kosta Jag gissar på 125 000 Så får vi se hur det blir Det märks nästa vecka Vi hoppar till nästa objekt Och kolla här den här kunde jag ju inte låta bli att inte ta med En, en Volvo BM T230 Victor med radhacka Det är ju inte den vanligaste Victor ser man ju då och då men de här med radhacka Jag vet inte hur vanliga de är Kanske där det finns mycket trädgårdsodling och annat sånt här Men den är ju riktigt häftig den här Och Victor är ju supersjarmig i sig va och här har man gjort då ett specialbygge då Så att man sitter åt andra hållet Här har vi Det var väldigt mycket närbilder här, vi får Så det är ju ingen stor traktor Här har vi redskapen, de ser ju fina ut Den ser ju väldigt välskött ut den här och klart som radhacka så kanske den inte har gått så många timmar den används väl mycket en kort tid Man kan ju inte ha den till så mycket annat menar jag Den verkar välsmord Baktecken ser fina ut i alla fall, väldigt fina jag Ser inga sprickor heller Och här har vi styrspakar Ventilpaket Ja det här ser väldigt intressant ut Vi ska Kolla vad det står om den här då Årsmodell vet man inte men jag skulle gissa på att det är någon slutet på 50-talet Vet inte om den fanns in på 60-talet också eh, Dubbelverkande hydrauluttag bak Radhacka lil 9 rader Grova modellen Manuell utfällning Okej okay. Och den har ju inte varit i bruk Användes 2023 Fungerar, har lite anmärkningar, lite brister i elsystemet. Vi såg ju säkringslådan där. Och alla däck var utbytta till 3-5 år sedan. Och den är ju servad och så. Vi kollar på filmen. Och nu ska vi ha ljud på mig här för Viktor. Då brukar det vara trevligt ljud. Där åker den in i garaget igen Och det tyder också på att den har stått inomhus och är välskött Det där ser ut att vara ett jättefint exemplar Verkligen! Och man blir ju inte fattig heller när man kör Viktor Det är inte många deciliter när det står tuffa på det där viset Vad kommer den där kosta? Den är ju Ja den kanske är väldigt användbar idag. Jag vet faktiskt inte men de som eh, har användning av en eh, radhacka Så kanske det är väldigt intressant Jag har ju faktiskt sett en sån här Viktor som man har som har haft radhacka som man sedan har byggt om till väghyvel och satt ett schaktblad där eh, radhackan sitter Det var ett ganska intressant bygge Så det kanske är en idé för någon Sen vet jag inte om det är Helgeron att förstöra en sån här jättefin Viktor med radhacka Det kanske inte man ska göra Men äger man något så får man göra vad man vill Priset då? Hmm. Kostar den här mer eller mindre än en vanlig Viktor? Det är klart, för de här samlarna så är det ju lite intressant att ha lite olika modeller Men den där industrimodellen av BM350 blev ju inte så dyr Den kostade väl 25 000 Frågan är om den här kostar mer Som sagt Victor är ju populär Jag får väl säga något mer, Jag ska säga 30 000? Eller är det för dåligt? Jag tror ändå att det är lite intresse av eh, en sån här. Så jag gissar nog på 30 000 Så får vi se vad det tar vägen. Det kommer visa sig nästa vecka och vi hoppar vidare till nästa objekt och då ska vi titta på den här. Kolla in här. Scania Lastbil Scania Vabis och Maskintrailer. Ett helt ekipage alltså. Det där är ju inte fel. Vi ska kika på bilderna Den här ser ju riktigt tjusig ut även om vi ser att det är lite börjar bli lite mörkret på den här gamla kämpen Men vi kikar på bilderna här Den är ju uppmålad och tillfräschad så den ser ju riktigt, riktigt trevlig ut Och den här är ju då traktormodell på Traktorregistrerad Men det var ju en rejäl maskintrailer får jag säga det blir intressant att se hur mycket man får lasta på en sån där. Om det finns uppgift på det. Misstänkt har den transporterat en grävmaskin då. Och det får ju rummen ganska rejäl däremellan. Fin bild. Två Michelin-gubbar på taket. Och lite lampor. Och en häftig front. Scania Varbis. Och mycket extra ljus som det ska vara. Och här har vi underredet Ja, det ser väl bra ut Inga större konstigheter Det är såklart att den här har ju gått En hel del, vi ser det är lite rost här i kanterna Men det kunde vara värre Här har den fått en rejäl skada Den var ju inte lika rolig Och här nere i hytthörnet har den fått rejält rostangrepp mm. Den börjar bli lite mörken i hytten här, det syns och även lufttankarna här börjar väl se lite anfrätta ut Men annars så ser det väl Vad står det här? People's choice träffen 20 någon gång mm, Ett utställningsobjekt vi får någon bild inifrån hytten med det kan se ut här Här har vi trailern i alla fall Bra ut. Och ett rejält ska det ju vara. Och det hörnet är också angripet av rost. Ganska rejält. Båda hytthörnen där nere. Och gangsterkeps har den med. Kanske inte min favorit men många gillar ju det. Här ser vi, den ser väldigt original Aktig ut i hytten. Inte så stora förändringar här. Trevligt tycker jag. Vi ska se vad det finns att läsa om den här. Skania Vabis med maskintrailer. I trafik 1972. Mätarställning 42 000 mil. Enligt mätaren. Motor 103 kilowatt. Behöver ej besiktas Står den är traktorregistrerade. Hastighetsspärr på knapp under ratt. Mm. Den där traktorn går nog lite lite fortare. Ah, obromsade oh, trailer. Det är ju rätt stor skillnad om det är en broms på trailern. Det kan ju skjuta på rejält här. Eh, totallängd 1270. Ja, påbyggnad, fast vändskiva, drag, hydraulik, okänd funktion. Blinkers funkar inte, rost förekommer, det såg vi. Nyrenoverad vattenprump. Och traktorregistrerad. Mm. Ja, men, tjusigt ekipage tycker jag. Och vi ska se film på det här då. Här kommer det. Härligt ljud. Där har vi motorn Jag tyckte det stod Scania 56 På huven där och vi ser ju det är turbomotor Och jag skulle gissa att det är en Kan det vara DS8 eller DS7 DS11 satt väl i lite större Men jag är inte säker, jag är inte jätteduktig på det där Men Det där ska väl orka med en del Det är fina motorer i Scania lastbilarna Okej okay. Då är vi tillbaka till den här och då är det frågan vad det kostar. Ett sånt här ekipage. Sen är frågan hur det påverkar med olika typer av hantering av sådana här traktorregistrerade lastbilar. Är det besiktning på dem eller inte? Det står ju här att det inte var det så det får man väl lita på då. Men jag tänker A-traktorer och sånt här får de väl besikta eller är det bara EPA kanske? Jag kan inte. Det vet säkert den som är intresserad. Men det kan ju påverka priset också. De brukar ju inte bli så dyra. Veteranlastbilarna. Men här är det ju ändå en. Kan ju vara väldigt praktiskt att ha den där. Men så var den obromsad trailern. Det tycker jag inte verkar så bra. Vad ska vi säga? Jag tror inte det kommer kosta över 100 000 Frågan är om det går över 50 mm. Om man har användning för det här med trailen och det, det är klart Ja, jag får väl gissa på något Ska jag gissa på 75 000 Svårt Men jag måste ju säga något Så jag säger 75 000 Och sen får vi helt enkelt se vad det blir Ska ni in och kika så finns ju direktlänken till den här aktionen i beskrivningen så bara trycker ni där Så kommer ni hit till Blinto och kan kika eller buda Och nu Är det ju dags för det här Och den här veckan utlovade jag ju faktiskt Dubbelvrak Och det första det är det här Titta på denna! Har ni sett en sån här skapelse innan någon gång? Ser väl lite kul ut va? Det här är alltså en AG Track 316 AG Track jag har inte sett en sån här innan vad jag kan komma ihåg nog ett ganska ovanligt fordon Vi kikar på bilderna här Lite smidigt eh, flak här bak Dragkrok, det där ser ut säkert att kunna vara tipp på här med så ett litet allt i fordon med plogblad här fram Plats för två personer Och en liten skopa här med Det vet jag inte riktigt vad det var Här är en skopa Flak, taklucka vet ni Och här då att man kan vinkla bladet där Lite rost Däcken såg ju ganska bra ut Ser lite rolig ut med det där rödvita på Det är nästan ut som ett brandbil Ja det är lite slitet här inne Den här har nog inte gått så mycket eller inte varit så mycket använd på ett tag Eller så är det bara smuts Ja Däcken såg ju schyssta ut Är det motorn? Eller är det växellåda? Växellåda och bakaxel kanske Jag ser inte riktigt Här är det. det, liknar en fläktkåpa till en folkvagnsmotor här Så det är nog vad det är Och Då finns det nog lite kraft i det här paketet Ja, här är hyttmiljön Se om vi får något mer Här är det ratt, ja här är en ratt Jaha Jaha, ratten sitter på höger sida Ja, det kan den väl få göra? Och här lite andra reglag och tusen timmar ungefär. Inte mycket. Vi får väl läsa om den här rackan. Stått under tak i många år. Ja, tusen timmar. Folkvagn bensinmotor. Inga konstigheter. Snöblad skopa. Med tippkolv grävaggregat. Då ska vi se. Då måste vi titta här. Här var en broschyr också. Och tittar på bilderna lite noggrannare. Här ser vi grävaggregatet. Och här då arbete på kyrkogård. Ja, det kan ju vara praktiskt för ett sånt här fordon. Kolla, en liten grävmaskin! Ingår det, jag. Tror. Och här klippaggregat också. Mm, vad kul med den där broschyren faktiskt. Ja, men här är, titta, där är ju det! Ah, vad häftigt! Det är alltså en liten grävmaskin. På jul, en minigrävare Då blir den ju genast mycket mer användbar mm. Det var ju lite coolt faktiskt Det får man ju inte missa när man... Det, var ju, alltså, det skulle ju nästan synas på första bilden att det fanns ett grävaggregat med Det var ju lyxigt Utskrift från verkstadsanbok medföljer Har inte körts på flera år Motor går och går dra runt Går det att frikoppla troligtvis har uttrampningslagret fastnat Men nuvarande användare har använt den där då. Alright Ja Den går alltså inte och är ett av veckans vrak Finns ju alltså ingen film då på den här heller Men eh, det där är väl ett spännande litet projekt för någon Kanske en folkvagnsentusiast som också har Eh, lite nytta av en grävare och så får man ju ett väldigt udda ekipage som kanske ingen annan har och det är ju lite roligt! Åka på en eh, veteranträff med den där och eh, visa upp grävaggregatet Då blir det nog publik! Eh, vad går den där till då? <laughs> Svårgissat eh, jag brukar gissa på för mycket De brukar inte bli så dyra av raken. Och det är väl bra i och för sig Och just att man ska kunna kanske köpa den lite billigt och göra sig en hacka om man plockar ihop den och får igång den och säljer den Så jag får väl ändå med det här, det här med grävaggregatet och det här, Det var ju lite roligt Så jag tycker väl ändå att den ska Jag ska säga bara 20 000 så får vi se. Det kanske blir ännu billigare om de kan köpa den riktigt billigt och få igång den där och ha en riktigt häftig maskin. Vi får se nästa vecka. Jag gissar på 20 000 och nu ska vi ta och titta till nästa vrak. Och det här var ju ett ganska litet vrak. Det är inte nästa vrak. Det är en riktig dunderklump. Kolla in den här. En skotare, en Lokomo 928. En riktig värsting alltså Den kanske inte ser så stor ut men det är en jätte Kolla in de här bilderna den Motorn här bakom hytten och den här gigantiska kranen Det där är inget man bråkar med Den här RK66 Snorre den lyfter den här upp på flaket som ingenting Det är Väldigt stor skillnad på de maskinerna Och man ser ju här kraftöverföringen till bakhjulen ja, Otroligt häftig maskin alltså Lokomo, finskt är det <laughs> Kolla där Ja, häftig Det är väl också ganska stor skillnad på den här och den lilla vikten vi såg i bränsleförbrukning den här vill nog ha några tiotals liter i timmen mot de där deciliterna som Viktor äter Ja men det är ju en rymlig och rätt så överskådlig hytt i de här, måste man säga Och bra med kedjor här också, däcken var ju riktigt riktigt slitna Men då går det att ha kedja, då driver det Och här ser vi motorn Ja jag undrar om inte det här, det här ser ut som en Deutz-motor med turbo Ser ut som de här luftkylda Mm, Det är det nog Ser vi media, ja men det här ser väl intressant ut Och eh, vad står det om den här? Eh, den är från 1975, den närmar sig 50 år alltså Ingen ny maskin. Ett par kedjor, ett par band, instruktionsbok medföljer. Den har brukats. Fungerar men har anmärkning. Ja, parkeringsbroms bortkopplad. Och i, ja, färdbroms funkar endast med stolen vänd bakåt. Ja, vad är intressant. Rattstyrning i funktion. Endast terrängstyrning funkar. Rost och skavanker, sliten förarstol, slitna däck. Ja, Så att, ja det här är ju ett Fungerande varak får man väl ändå säga Men den har ju en hel del viktiga defekter som man behöver rätta till för att kunna använda den Riktigt praktiskt Men vi ska kolla in filmen på den här bjässen och då måste vi väl ha lite ljud också så det hörs Nu ska vi se här En yes, bjässe alltså Så häftig maskin mm, Och den gick ju fint i alla fall Det var ingen konstighet där Men vad är någon beredd att betala för den här jätten? Locomo 928 mm, 10 500 nu Jag tror ju inte att den blir så dyr Den är ju gammal, lite brister och är ju enormt stor så jag skulle väl säga kanske att jag tror att den här Jag tror inte att den går över 100 000 Och jag... jag skulle väl nästan gissa kanske att den kostar mm. Det är nog inte mycket över 50 000 Det är ju momsfri försäljning det här ska man ju också eh... Tänka på, jag ser det här nu här i informationen Kan ju också påverka lite Så att det går ju alltså, det tillkommer ingen moms och det finns ingen moms att dra av uh, Ja. Den är ju ändå lite häftig med den Deutz motorn. Men jag tror ändå inte att den blir så dyr Så jag skulle nog ändå bara vilja säga 50 000 Det kanske är för lågt men eh, mm, den är inte så lätt att transportera heller då. Ja, jag gissar på 50 000. Kan vara för lågt och det ska bli otroligt spännande att följa upp. Och på den här så kunde jag heller inte undgå än att visa lite extra material också. Och eh, jag har två filmer jag skulle visa och den där sista. Det vet jag inte. Det känns som en självmordspilot, men jag ska visa en annan först och det är den här Här är det återigen Traktor Power Det är andra gången i den här veckan som de är med Men det är ju mycket intressanta filmer Och den här bjöd ju faktiskt på en överraskning för, för min egen del Vi ska kolla här eh, På den här uppenbarligen Och det som var lite kul med den här Det var ju när jag läste om informationen om den här filmen Den här Lokomon har jag varit och tittat på i Målilla på Motorns För det är nämligen Sören Arvidsson från Järnforsen som kör den där Och han har ställt ut den här på Motorns i Målilla Så vid ett antal tillfällen så var han där och visade upp sin lokomotiv. Och när man kommer in på den där då, då inser man vilken otroligt stor maskin det är Så här är det Sören som kör, vi ska se om vi ska se lite till det är ju blött och brant. Ja, men det gick ju bra det där. Det var lite kul. Och den andra filmen som jag har här. Här är det ju frågan om. Man är lite självmordspilot eller vad det är man ska göra Man ska alltså försöka dra ner den här tallstubben eller vad vi ska säga Som man vill ha bort Jag ska också säga att den här kanalen heter ju Sari Och länken lägger jag ju precis som till Traktor Power i beskrivningen här så ni får se hela filmerna där Så det här blir bara ett smakprov men här ska man alltså med ett typ av spännband eller någonting dra ner den här rakt emot sig när man drar med den här lokomon. Och bandet sträcks och det kasar och ja, hur det här slutar. Det får ni titta själva, men jag ska ge ett smakprov här. Titta här när man tar i nu. Man tar, i, tar i mer och mer. Det knakar och brakar i den här stammen. Och Jag tänker, vad händer om bandet går av och man får det rakt i nyllet? Eller om tallen går av och flyger rakt in i hytten? Det känns som att man är illa ute då. Det ser jag, Det knakar och brakar här. Ja ni får nog gå in och titta och se resten själva. Men eh, jag hade inte velat titta i den hytten och dra på det viset. Eh, ja, det ser lite vågat ut. Hörni, det där var allt jag hade att bjuda på. Tack så jättemycket för att ni tittar och jag blir jätteglad om ni prenumererar på min kanal och gillar filmerna. Det kommer lite shorts på söndagar som eh, stämmer av. Hur har det gått för de här aktionerna. Vad är budet på just då? och nästa vecka så kommer det en ny film. Tack för mig. Hej då.